Jessica, det andra laget tog sin andra ledtråd genom en fantastisk klättring, måste jag säga. Nu är det din tur att göra ert första äventyr och första ledtråd. Du ser var ledtråden hänger. Fokusera på den hela tiden. Försök att hålla ögonen öppna. Sen måste du få med den ner, antingen med händerna eller om du tar med fötterna. Bara du får tag i den och tar med den ner. Okej. Okay. Okej? Okay? Lycka till. Tack. Åh, hjälp, mamma. Ja, kom igen, grabbar, så börjar. Håller du i mig? Kom igen nu, Jessica. Det är lugnt. Det är lugnt. Tack, Jessica. Håll den där, håll den. Jessica, det är fransk. Nej. Jessica, du kommer tycka det här är asball. Du kommer vilja göra om det. Ah, it's heavy, it's heavy. Är hur långt som helst. De skulle inte våga. Ingen av dem skulle våga. Hur långt som helst. Du ser lugn ut, Jess. Du är stencool, Jessica. Kom igen, Jessica. Lugna ner lite, lite lugnare. Nu får du släppa lite. Titta på det, tror du. Kom igen, Jessica. Det är bra, nej, jag Jessica. Törs inte. Det är bra, nej. Jessica. Fokusera ledtråden. Nu peppar vi, nu peppar vi. Ja, det kommer bli en höjdare. Det kommer vara socker. Kom igen, Jessica. Kom igen, Jessica. Fokusera ledtråden. Den här tar du. Visa grabbarna nu vad du kan. No, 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 no. Hold me. You hold me. Kom igen nu, Jessica. Kom igen, Jessica. Du kan göra det här. Kom igen nu. Kom igen, du fixar det. Ledtråd, ledtråd, ledtråd. Kom igen, nu fokusera på ledtråden. Ledtråd, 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 ledtråd. Nej, fan, jag kan inte alltså. Jag kan inte hoppa. Kom igen, du klarar det. Försök att bara bli förbannad istället och ta den. Tänk dig att du blir refuserad på Bonniers. Tänk dig att du blir refuserad även på Nordstedts. Jag klarar det här. Och på natur och kultur. Alla tre refuserar dig. Härligt! Bra! Ja! Bra! Ja! Bra! Ja! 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 Hjälp, äckligt! Grattis, Jessica, till kadaverbiten! Nu fnyckas ni här och chans i slutloppet! Kör hårt bara! Vi ska äta lite mer ros. Åh, vad duktig du var. Det är ju rätt tufft ändå när man står nere då 15-20 meter nedanför så ser man ens flickvän stå där uppe skitskraj alltså. Det är inte så himla kul. Så klarar hon det och då var man ju alltså, otroligt stolt. Alltså, nästan så jag blev rörd. Det var riktigt läskigt. Jag var bra kaxig innan. Men när man står där uppe på plattformen så är det inte skoj. Då är man inte speciellt kaxig längre. Det ska gudarna veta. Så var nära att jag inte hoppade men jag samlade mig och klev ut.